Smedberg Dalense, mycket Norrköping nu. Smedberg Dalense mot Andreas Johansson och det är 2-0. Andreas Johansson som får den bollen mer eller mindre på sig och IFK Norrköping visar upp prov på effektivitet i alla fall. 2-0 efter lite drygt 29 minuters spel. Ser vi återigen Martin Smedberg Dalenses fina högerfot. Och Nudge som inte når den bollen istället, så han når den faktiskt, men Andreas Johansson får den bollen rakt i sidan på huvudet och den går in i nätmaskorna bakom Nudge.